Skulle du vilja drunkna i lavan eller ha eld på dig? Varmt välkomna till Vulgarrätter här på Roblox. Men innan vi börjar så vill jag ge en stor shoutout till de här personerna. Om du vill ha en shoutout så allt du behöver göra, prenumerera, likea och skriva att ha gjort det. Tillbaka till videon. Spana in här hörni. Vroom! Jag köpte precis sprint så nu är vi jättesnabba här. Vi är typ trippelt så snabba. Woohoo! Ja, men det vet jag faktiskt inte. Vad händer om vi står i mitten här? Vad händer? Hallå? Vad hände där? Det där var helt sjukt. Jag bara flög upp i luften. Ja, men vi kör nästa runda. Vum, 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 vum. Wee. Spana in hur snabb jag är hörni. Helt galet det här. Skulle du vilja ha skägg? Eller ha en mustasch? Jag tror jag vill en mustasch. Titta vad fin jag blev. El mustacho. Och titta på de här med skägg. Där. Skägget är ju på munnen. Nej, det där är inte bra alltså. Om du inte har prenumererat på kanalen så måste du göra det nu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Prenumerera. Skulle du vilja vara en krabba? Eller bli en jättesnabb lejon? Jag tror jag väljer ett lejon. Vi är jättesnabba nu. Kolla in det här. Jämfört med alla krabbor. Zoom. Skulle du vilja ha ett stort huvud? Eller ha en stor fot? Jag tror jag väljer stort huvud. Jag tror jag jag valde stort huvud. För då har man en stor hjärna. Oj, titta de här med stora fötter. De är väldigt stora måste jag säga. Hörrni, jag har fortfarande min mustasch kvar som ni kan se. Skulle du vilja bli ett äpple eller bli en banan? Jag tror jag väljer äpple. Nu blev ett äpple nu som springer runt här. Skulle du vilja ha på dig en fedora eller en Valkyr-helm? Det är olika hattar, ni som inte vet det. Och jag tror att fedora är mer värd. Det är den som jag är på mig nu, fast en annan. Så vi fick en Galaxy Fedora, tror jag den heter. Och de som tog den här fick en Ice Valkyr. Så nu har jag två stycken hattar och en mustasch. Olika folk fick olika hattar. Här fick någon en röd fedora. Skulle du vilja bli en isglas eller bli en... Jag väljer nog att bli en ice pop. Och där blev vi. Vi blev en pinglas eller vad man ska säga. Här är liksom en strutglas och här är en pinglas. Skulle du vilja bli en hund eller bli en katt? Alltså, jag vet faktiskt inte. Så jag vet vad vi ska göra. Skulle du vilja simma i vatten eller bli Shrek? jag valde att bli Shrek då. Vänta, Shrek kan ju simma i vattnet här. Nej, men skulle du vilja bli ett fallande lejon eller en flygande varg? Jag tror vi tar varg. För då kan vi flyga. Åh nej. Vad händer? Skulle du vilja ha, det är 50-50 att du vinner $1,000,000 eller ha $1,000 bara. Vad tycker du? $1,000,000! Åh nej, jag tog $1,000. Åh nej! Nej! Så vi blev rika. Ja, men vi fick i alla fall $1,000. Skulle du vilja springa lika snabbt som en geopard eller flyga så långsamt som en snigel? Springa så snabbt som en leopard. Titta, vi har alla våra grejer. Vi har mina pengar, hatten, mustaschen kvar. Skulle du vilja äta sand eller äta jord? Jag tror nog faktiskt att vi tar... Det får ni se. Vad tror ni? Rätt. Sand. Liksom jord är ju... Vem äter jord? Alla äter väl sand. Det är väl helt normalt, eller? Skulle du vilja bli en stol eller bli ett bord? Jag känner att jag skulle vilja bli en stol. För att om man inte är så klumpig. Titta, vi satte ihop oss så här fint. Så det är som ett stol och en bord. Skulle du vilja bli en kattälskare eller bli en kub? Jag skulle vilja bli en kattälskare. Skulle du vilja bli en taco eller bli en hamburgare? Helt klart hamburgare. Spana in dem här som är tacos. Vad är det där för något? Det är massa så här paj. Det är paj. Skulle du vilja bli en clown eller
Jag kommer faktiskt inte på vad det heter, men det är en goblin. Och då vill jag vara en clown heller. Nej, jag blev en goblin. Ja, men jag kan ändå springa snabbt. Det var allt för den här videon. Om ni vill se mera Roblox här på kanalen, så glöm inte att prenumerera och slå på notisklockan. Så ses vi i nästa video. Hejdå!